Ay, yo claro, ay. Hei, Jack. Er det godt med eple? Jack sitter her ute nu. Og tenner på seg selv. Han har det ganske bra. Du har eple, du har tres. Jätteskönt väder ute idag faktiskt. Ett av de bättre på länge nu. Blå himmel. Oh, jättefint. Ska hem i alla fall. Hem och greja lite. Jag vet inte om jag ska teckna någonting idag. Typ måla någonting, jag vet inte. Du ska gissa. Skissa med blir. Jag får se om jag hinner det. Jag kommer hinna det såklart, dum jag är. Men se om jag, när jag kommer göra det. Pappersarbetena igår blev inte av. Det var för mycket. Jag orkade inte. Och det saknades papper och det var något annat. Så jag rådfrågade mamma vad jag ska göra. Hon ska hjälpa mig lite där. Jag har nare här. Ta lite kaffe. Men vi går ner. Jag går ner. Hej då. Där sitter min kära mor. Hon är lite upptagen. Jag har haft sån här bra prat nu, mamma. Ja, absolut. Ni vet, föräldrar alltså, de är... Eller vuxna människor. Alltså, om ni inte har föräldrar, kan så ha en bror eller en stora syster eller någon som liksom ni ser upp till eller så, liksom, som kommer med såna kloka ord, påståenden liksom, man kan prata med. Varför släckte jag lampan för? För jag har haft sånt här. Jag har haft sånt här bra snack med min mamma nu. Det är bara sånt här liksom, ens föräldrar ibland. De har ju erfarenhet som inte jag har liksom, när jag kommer till allt från jobb, ekonomi, liksom, livet, personliga saker. Jag har haft en bra snack med min mamma nu. Förnuftig liksom. Alltså man vet ibland när hennes föräldrar pratar med henne. Man inte lyssnar, man är i sin egna värld. Man bara, nu, jag har rätt. Jag är rebell. Till att bli... Att det kommer bli bra liksom. Det är inte världens undergång allt det här. Det kommer bli... Det kommer, jag bara känner... Så jag har Nara här också. Så jag kan inte riktigt le heller. Det är jättefrustrerande. Jag har bara haft... Ja. Och så den här dialogen med er känns också jättebra. För fan, nu fan, jag fick hela en visning på förra video. Det är rekord. Nej, det är inte alls. Jag har fått lite mer visningar innan. Men jag har typ bara 53 preliminära subscribers. Det har jag ungefär. Jag får inte många visningar per dag eller liksom sånt där, men det spelar ingen roll. Det är inte viktigt. Det är inte så viktigt just nu hur många ni är som kollar på det här. Det är bara några få som kommenterar. Det finns en individ, Kim HD, eller något sånt där hans kanal heter. Jag har inte hela mitt namn i huvudet, men han brukar kommentera min kanal. Och i alla fall, hej till dig om du ser det här förresten. Vad skulle jag komma fram till? Jo, att bara göra den här processen. Det känns väldigt skönt att ha någon att prata med. Om ni förstår vad jag menar. Samt också att det här projektet har samt det här projektet med vlogga dagligen, daily vlogs, att jag har verkligen tagit tag i det här och att jag fortsätter. Det är sjunde dagen här. Och om nu
Och att det här projektet håller på med nu, att jag ska vlogga dagligen, det känns jättebra att det, att det går. Och någonting jag har lärt mig är att ha struktur, för att planera liksom. Och vara förberedd, inte förbered dig, men du ska inte liksom överanalysera allting och verkligen gå in på djupet också, men liksom försök inte grotta ner dig liksom i allting. Bara just do it liksom. Men ha lite liksom så här, var lite realistisk. Så. Jag kommer prata mer om det här längre fram också säkert. Något mer jag vill berätta om också. Mitt kaffe ställer där borta. Nej, jag fick bara sån lite motivationkick just nu, sån lite inspiration liksom. Woo! Jag bara känner att just nu vill jag bara hoppa liksom två kullerbyttor. Nej, jag äsch, det blir bra. Jag ser ingenting, jag måste ha glasögon. Hur som helst. Jag ska hitta på, jag kanske ska teckna någonting. Jag sa det förut, va? Jag skulle teckna. Jag kanske gör det nu, eller så bara ta det lugnt vid datorn och kolla lite YouTube-klipp och bara liksom chillaxa en stund. Ha det bra. Det kanske jag gör. Ja. Och dricka mitt kaffe också, det ska jag göra. Så vi hörs lite senare då. Ha det bra. Hej. Jag satt och kollade på det ni såg precis, jag redigerade lite grann. Och det där var 100% jag när jag liksom halvstammade där, jag pratade liksom osammanhängande och det bara upp och ner lite grann så här. Det var jag. Jag tänkte ska jag ta bort det eller inte, ska jag om det, för det var lite osammanhängande, men jag ville försöka få det här, de här vloggarna vara så råa, så äkta som möjligt. Visst, jag kunde ta bort det. Vad min äkta sånt, jag menar att jag kunde sagt om det här sånt, det jag sa där, men jag, det var liksom, jag filmade en gång till efteråt för jag insåg att kameravinkeln var lite lätt sådär. Men jag tog med det ändå för att det är bra liksom. Så nu ska jag sa att jag skulle måla återigen. Jag ska eventuellt göra det. Jag kanske gör det, det är säkert. Det handlar mycket om att teckna, det handlar mycket om feeling här, inte någonting jag hade ett projekt. Jag tecknade svenska YouTubers och det var ungefär varje vecka jag lägger upp någonting. Och det funkar ju för en stund, men grejen är att för mig är att teckna och skapa någonting, det kommer härifrån. Och att jag bara, sätta sig ner, nu ska jag göra det här. Funkar ibland, men ibland är det bara kommer. Jag måste ha en feeling för det på något sätt. Om inte nu man liksom har kanske sätta en plan, en deadline. Det var som i julas. Jag tecknade en jack. Jag målade faktiskt med akrylfärg. Om ni ser min andra vlogg kan ni se lite klipp från den faktiskt. Jag tror det hur man gör advent eventuellt. Den var med där i. I alla fall, då hade jag en deadline. Jag ska klart den här. Detta ska vara en julklapp. Men grejen var den. Jag var ju inte klar för julafton. Så. Ja, spelar roll. Jag ska gå upp, tror jag. Jag vet inte vad jag ska göra. Vi får se. Det blir mycket pratvlogg det här, känner jag. Men det känns bra. Det känns väldigt bra, faktiskt. Det gör det. Så vi hörs.